That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Gaze upon this fine country of ours while you can, gentlemen. It's gonna be your last decent view for a long while. Nicholas Mendoza. Shit. Guy like you's really gotta fuck up the land here with me. You, might wanna secure that weapon, deputy, before one of these gentlemen takes it off you. I always enjoy seeing dirty cops end up on my bus. It reminds me, the system works. Enjoy the ride, detective. All right, this is the one. Shouldn't take very long. What do you say we bag these guys and go grab some lunch? Yeah, okay. I know a decent Cuban. Det känns som att lunchdiskussionen kan vänta tills efter de har gripit skurkarna, men okej. Seriously? Beans and rice. Won't you let me order for you? Here's an idea. I pick the place, huh? I promise you'll never go back to eating plantains ever again. You ever had Cuban food? I think you should take the lead this time, right? Hit with authority, check your corners, find our guy, and we take him down before anyone even thinks about going for their gun. Yeah, I've done this before. And not with me, you haven't. All right, let's roll. Use your big boy voice. Police! We're coming in! Police! Nobody fucking get move! Your hands where I can see you! Let me see your hands! Up where I can see you! Let me see your hands! Move back and away from the you table! You just knocked on the wrong door. Det återstår att se. I alla fall, vi ska nog se till att gripa några av dig. Shit, man. Come on, now. These guys, let's get the hell out of here. Okej. Okay. How about the light out of my face, yeah? Okay. Keep those hands on your head and turn around slowly. Slowly. Nice and easy. Oh, you're making a big mistake. We're all friends now. How about the light out of my face, yeah? Okay, spin around. Nothing sudden. Fucking bullshit. You know it. This is a fucking joke. I'll be out by the morning, cop. You fucking know it. Yeah? The pilot coaxes otherwise. Fuck you! Ah, shit, not a cop! Get down, down, cover! Tre mål bekämpade. Jesus Christ! That got out of hand fast. What the fuck was that? You didn't check the door? Hey, I'm the one making arrests. You're supposed to watch the room. Yeah. Just check the bodies. See if we can figure out what the hell they wrote. Lagom mycket pengar. Bäst att vi kollar här. Se om det finns någonting. Nej, vi har någonting här. Bingo. Yeah, what we got? Wallet. ID. Anyone you know? Nope. Dead end. Man, there's nobody left to interrogate. Hey, I was tired of burgers, so I got Cuban. Anybody hungry? Hey, stop right there! Get out, bro. Go, go! I got him! Stay where you are! Hands up! You're just making this work! Okej, okay, han kom ut i den där bilen jäkligt fort. Tydligen betyder... Alltså, om han kunde hoppa så kände han att vi skulle här också. Nåväl, biljakt. Det känns inte som att det är den mest tillförlitliga av poliser om jag får vara helt ärlig. Ja, ja, Gnällsvik. Vi försöker ta oss närmare. Du hade kollat den förbannade dörren. Nåväl, nästan där. Vi behöver bara ta oss lite närmare.
I alla fall, jag hade tänkt att nu är en lika bra tid som någon att presentera vad det är jag gör. För, som vi av er som följer min kanal vet att jag spelade igenom Battlefield 4s kampanj, eller en del av Battlefield 4s kampanj, och jag råkar tycka bättre om Hardlines kampanj än Battlefield 4, så jag hade tänkt att vi ska ta oss igenom Battlefield Hardlines kampanj. Förvånansvärt nog så har det här spelet tagit mig några dagar att få att fungera ordentligt. Så om det här är den enda delen i serien, då kan det vara värt att notera att då har det antagligen slutat fungera igen. Men vi får se. Ah, titta! Klockkudde, vad bra. Du kanske borde ha haft en säkerhetsbälte också. Ditt ansikte hade inte sett ut sådär om du hade haft en säkerhetsbälte på dig. Som sagt, vi kommer köra det här i ett inte i ett in-character-läge. Det hade varit kul att köra igenom hela grejen som in-character, men vi kommer helt enkelt inte att göra det. Five suspects are dead and one remains in custody after a dramatic police raid of an Overtown hotel. This marks the fourth incident of apparent drug violence in Miami this week. We now go live downtown for an exclusive Sky 5 interview with investigations captain Julian Dawes. This is an ongoing investigation. So no comment, Captain? This is an ongoing investigation. That is my comment. No comment would be no comment. Where the hell is everybody? Oh, drug war, sir. Saw it on TV. It's like the 80s all over again. In fact, I'm gonna wear a white linen suit with the sleeves pushed up. I hope with a pink t-shirt. In the meantime, started doing special detail. Detectives, Mendoza Dow, my office. You two know each other. Sort of. Good. I'm making you partners. Sit. Mendoza, you recovered several kilos of cocaine today. Congratulations. So tell me, why does coke get stamped? Maker's mark. To prove it came uncut from the source. That's correct. And your coke had a stamp we haven't seen before. Your catch of the day claims you got it from Tyson Latchford, with whom Detective Dow has had several run-ins. I want you two to bring him in for a little chat. Sir. Mendoza's last run in the field, no offense, was a total clusterfuck. You're gonna get along great. Dismissed. You know, for the record, I was following Stoddard's lead in that hotel room. I'm sure you were. But no excuses, Detective. It's not an excuse. Just context. So what's the story with Tyson Latchford? His coke's for the rich and the clueless. Those guys you busted? Tyson's way out of their league. But sometimes he slips freebies to his old hood rat pals. So let's go find one. You're reading my mind, Detective. Hela den här scenen påminner mig bara om att jag skulle väldigt gärna vilja ha, inte nödvändigtvis ett online-spel, men ett liksom open world, first person, där man är polis. Det behöver inte vara mer än så, liksom. Clean up the shit. Stoddard said that about you. Said what? That you loved being a cop.
Hey, your windshield's dirty. Oh, let me get that. Christ, no, this guy. Windshield. Hey! All right. Hey. How about, just let me get like $5. Okay? I know. It's just, I'm what you call a capitalist. Sorry, man. Not when I'm on duty. Okay. All right, well, officer, you all right, take care of the neighborhood. Be safe, all right? You know, the neighborhood I grew up in isn't too far from here. Really? Rags to riches, huh? Let me guess. You're from South Beach. No. No way. L.A., actually. Orange County. Oh. So, riches to rags? Yeah. Something like that. What's this? Probably a drug bust. I'm not consenting to these searches, man. It's probable cause, numbnuts. I don't need your consent. Hey, Guzman, who you got there? It's our old pal Hugs. Trunk full of that hotshot shit. Down. Hugs, where's your friend Tap? I don't know where Tap is at. He's looking for Tap. Yeah, you seen him? Nah, but I saw his homie Bricks over with Tap's crew over there on 12th Street. Thanks, Guzman. Appreciate it. Nice locate, detective. Stop her from texting me! So you grew up here, but you weren't born in Miami, though, right? Nope. In Havana. Really? How'd you get out? With my mother. She's one tough lady. What about your dad? Wouldn't know. Haven't seen him in, like, 20 years. I'm trying to get the fuck away from him. He's still in Cuba? If I had to guess, he's probably dead. Which would be fine by me. Sounds like a real gentleman. Oh, he was a real something, all right. Yeah, they denied me my restraining order. Because I didn't have proof of service. I mean, how the hell I'm supposed to have proof of service if I don't know what to ask for? Fuck! Fuck you! Hey, slow down. Okay. Is there a problem, ma'am? Lid doesn't fucking fit. Well, good luck, ma'am. Fuck you! You want me to call for backup, Mendoza? Yeah. CP would probably send in a SWAT team. Come on. We roll up on wheels and we spook the whole neighborhood. This is 13. We're exiting the vehicle. Rent spontant så känns det här som ett bra sätt att få bilen crashad eller stulen på. Jag menar, det verkar inte... Alltså, alla verkar säga att vi är poliser, men jag ser inga polismarkeringar på den här bilen. Så det här måste således vara en av de sämsta civilpolisbilarna i världshistorien. Så vi kanske ska ta reda på vart Kai tog vägen och följa efter henne. The guy we're looking for usually slings around here. Vi får, eftersom vi inte kan springa i kappenen så är det kanske bäst att vi helt enkelt rör oss lite i... Så att vi kommer i kapp på annat sätt. I assume you know the neighborhood. Yeah, but I haven't been here in a while. I'll follow your lead. Damn. You stuffed something in those pants, officer? Thomas, don't make me check your pockets, because I know what I'll find. You sure do. Reuben, put a leash on this guy and get that in a bag. Actually, I don't really need that. I don't have a bag. Som sagt, en open world polisspel är någonting jag verkligen skulle vilja vara intresserad av. Framförallt om det fanns en massa småbrott att lösa också och inte bara liksom de stora grejerna. Jag ser dem. Verkar vara två eller tre personer, antagligen tre.
You go first. This guy knows me. I'm telling you, we can do this like we always knew this. Vi flyttar oss så att vi inte blir allt för synliga. You feel me? Och där har vi en taser. Freeze. What the hell you want? Miami PD. We got some questions. Yo, detective, who's this? He's my new partner, Bricks. We're here to play bad cop, worse cop. Your friend Tap. Where is he? Man, fuck you. Okay, let's jump right to worse cop. Nick, take him down. Now tell me where Tap is, and we walk away. Protect and serve my ass, man. He's on the couch tonight, okay? That's all I needed to hear. Come on, Medusa. You can't keep getting away with this shit. Come, fortsätta. What, we're just gonna leave him there? You sure that's smart? No, but I'm sure he tried to kill an undercover last year. Fuck him. Come on, Tap's couch is in the Arcola projects. He might not be there for long. Ooh, vägspärr. Oh shit, that's Tap's crew up ahead. We don't want them to know we're coming. Follow me. Lite väl ambitiöst kanske. Jag tycker det är kul att de skriver avoid detection, så springer vi över gatan på ett sätt som bara skriker någonting är konstigt här. Framförallt sen när vi också uppenbarligen försöker ta skydd bakom en vägg. Det är liksom bara, men vad fan? Just den här fake-stealthen i ett spel har jag väldigt väldigt svårt för. Doing what, detective? Attaboy. Okay, come on. Vi kan inte ens stänga grinden efter oss. I got it. Go on through. Thank you kindly. Sorry about that clusterfuck comment, by the way. Sounds like it was a real mess. But you handled it. What's your read on Stoddard anyway? We weren't partners long. Stoddard's a bull. And the world's his china shop. Inte långt kvar nu. Lustigt att de bara bevakar en gata och inte fler, men det känns som att om du bemöder mig att faktiskt hålla utkik så ska du väl hålla utkik. Det ordnar vi. Återigen, jag tror att vi skulle blivit sedda, men ja. Det finns inte så mycket att säga om saken. Oops. Det var ett misstag att fortsätta att kasta de där shellcasingarna. Det var verkligen inte meningen. Ah, typiskt. Ah, ja. Vi får se om vi kan separera de här herrarna rakt fram. Oops. Verkar som vi blev upptäckta dessutom, så det är bara att göra om det. Jag hade hoppats på att inte behöva göra om några delar, men seriöst, alltså. Det blev bara för fånigt när jag lyckades av misstag kasta den andra shellcasingen. Det här känns liksom inte som en del där jag borde ha blivit upptäckt heller, men ja. Vi prövar. Something's out there.
Så ja, ner. Klart, vi fortsätter. Our man should be through here. Whoops. Sluta kasta shell casings överallt. Evening tap, don't run because I will chase you. We're looking for Tyson. You her new partner? She do that karate for you yet? I study Krav Maga, karate's mystical bullshit. You are a trip. Tap and Tyson grew up together. White guys who got a taste for the hood. Tap never left. Stand up. Hands on your head. Hey, Tyson. Tap, where is he? A lot of people looking for Tyson. You watch the news, right? Dude's laid low. Life expectancy in the game ain't so good right now. Yeah, we were hoping you could give us some insight into that. Above my pay grade, Fidel. Nick, hook this guy. Thought you'd never ask. Oh, I swear, you cops get off on this shit. Yeah, at first. And you just get bored. Tab. I am shocked, buddy. Yeah, I got a subscription for that. Oh, God. I know you got warrants. I know you keep your coke around the corner under the dumpster. I know little man who just ran off is probably moving it right now. And seriously, that kid is way too young to be doing this shit. So yeah, we have to take you in for possession. We will. Han lär sig snabbt. What do you want me to do? Hey, your earpiece fits? Yeah, it fits. Your wire? Say something. Benedict Arnold. Hey, knucklehead. You're not Benedict Arnold, and this isn't snitch work. Jo, jag skulle säga att det här är snitch work. Sounds easy. Why don't you come down here and do it? We need his face scanned. Oh, trevlig liten sak det här. Connected to every local and federal database. Brave new world, partner. Look at that piece of shit. Follow him with your scanner to make sure he doesn't blow this. Det känns inte liksom som två vakter vid en dörr har så mycket ammunition att komma med att kalla någon annan cracker. Jag menar, de kan knappt stå ordentligt. Hade varit bra om vi hade haft ett ID på de två, men... Come on, Tab, lead us to Tyson. I don't recognize any of these guys. Just keep on that scanner. Figure out who we're looking at here. Like, you know what I'm saying? I wish we could just go back... That thing's equipped with a digital shotgun mic. Scan around and listen in. Wow. He tapped the backboard. He tapped the back. He don't even know how to go. Åh, lite några handguns. Trevligt. Is Tyson around or not? Copy that. We want to be staying, man. Argumentation galore. Och se om vi kan hitta några andra som befinner sig i huset just nu. Tyson's through there. Got 5 minutes. All I need. Tap? What are you doing here? That's Tyson. Scan him. We need proof he was here. Shit. There's no line of sight to Tyson. I'm just doing what I'm doing. Maybe he'll move. Don't go around asking for me. Shit isn't safe right now. Tyson. Just one more. Please. Just have a seat. I'll see what I can do, all right? No problemo. No problem at all. Jag anar att det här kommer bli problematiskt väldigt snabbt.
Yep. Här har vi problemen. Wait a second. Who the hell is this? No idea. What do you want to do here? Okej, så han har blivit gripen för mened. Scan as many of those guys as you can. Vi har två okända i bakluckan, i baksätet. De har öppnat eld. They're after Tyson. Come on, we gotta get to him now. Uppfattat. We've got gunshots. We're engaging. Gunshots reported at 3rd and 33rd. All units be advised. Come on. I got you covered. Arrest these guys. Uppfattat. I heard Nelson hired a freeze. The guy's shooting up the place. Who are they? I don't know. I think it's the same cycles hitting every crew in town. Come on, Nick. Cuff him. Damn it! Fucking cop. Kai! Got your back, Nick. Vi plockar upp den där Glocken istället. Inte för att jag tycker Glocken är bättre än Barrettan. Jag tycker bättre om Barrettan i sådana fall, men... det är trevligt med lite omväxling. Okej, så det där är menighetskillen. Vi försöker gripa honom. Police! Freeze! Okay. Tyst! Du behöver inte varna dina kollegor om att vi är här. CP, send a pickup. Oops. Två skurkar rakt fram. Det är inte när vi skurkar, men suspects. Jag tror att vi försöker plocka den där killen först. Freeze, police. Hey, what the fuck? Käften. Vi vill ju inte att någon ska veta att vi är här, eller hur? Så, då smyger vi upp oss mot ingången. Jag tror inte det finns en alternativ ingång, men jag vill kunna gripa de två vid ingången också. Det här är faktiskt ett av Hardlines få problem. Och det är att det finns lethal och non-lethal sätt att göra allting på. Och du får mer poäng för non-lethal. Men belöningen är nästan alltid leaf, är alltid vapen och liknande. Så egentligen så borde belöningen vara att om du väljer en lethal, ja men då får du lethal belöningar. Och väljer du non-lethal, ja men då borde du få non-lethal belöningar. Så det borde finnas två olika sätt att spela spel på. Nu så finns det egentligen bara så att du kör non-lethal när du kan. När du inte kan det, ja men då får du helt enkelt nöja dig med vad du har. Uppfattat, vidare uppåt. Jag tänker inte ge den här zoomen tid att ta sig till vapen. Massor av knark här, lite våg. Där har vi en zoom. Taser, taser, taser. Hey, keep the... Oftast är det bäst att inte ens vänta på att dialogen avslutas utan att bara gripa dem så fort som möjligt. Police, hands up. Han är gripen. Rör vi oss inåt. Vi kan öppna scannen och så scannar vi helt enkelt bevis. Ett väldigt roligt sätt att göra det hela på utan att man ska behöva gå runt hela rummet. Okej, så vi har hittat en box av hotshots. Spreadsheets detailing suggested hotshot distribution in Miami. A note from Tyson Lawford is scrawled across the bottom with this level of detail might as well starting franchise kits. He's certainly good at what he does. Så nytt knark på gatorna. Oh, weapon case. Vi skippar tutorialen. Här har vi då de vapen som är tillgängliga för oss. Just nu har inte vi så där jättemycket vapen. Vi kan
ha CZ75, SIG P226, 92F. Jag tror att vi väljer 1911. 1911 är rätt nice, men vi har liksom inga tillbehör till den, inga färger, ingenting. Så. Sen har vi också en 37 Stakeout, hagelgevär. Samma sak där, inte så mycket vi faktiskt har upplåst till den, och så vi har inte ens en till gadget. Så. Var det inte det jag precis gjorde? Ah, ja. Vi har inte hittat all bevis ännu. Det här var nästa låda. Uppfattat. Det var ytterligare en låda hotshots. Och där var en liten lapp. The guy responsible for flooding the streets of Miami with this liquid cocaine hotshot garbage? Our new friend Tyson Latchford. Hotshot's popular because the high's cleaner, without the crash. Or so they say. I can get Tyson in front of a grand jury thanks to this evidence. Assuming he stays alive long enough. Bra, då har vi bevis mot killen. Och några nya vapen. Och några nya revolvrar. Nya revolvrar är alltid trevligt. Vi kan kolla vilka vi fick i alla fall. Vi fick 38 snabb och 357 RS. Revolvrar är visserligen trevligt, men jag tror att jag håller mig till de vapen som jag valde. Ooh, Silver Battle Pack också. Inte otrevligt, men det är för multiplayer. Nick, check this out. Did you find Tyson? Ooh, titta en dator. Vad trevligt. Guy, look at this. Tyson was never here. It was a video chat. Shit. Ja, men då är det bara ringa honom. Oh, fuck. You cops led them right there, didn't you? Sorry, but you're the asshole they were trying to kill. Hello, Tyson. Oh, hell. This just got worse. Hey, your friend Tap took off. I think all your guys are dead. Fuck! Dörren bakom honom är öppen. Det känns inte som ett bra tillfälle att ha dörren öppen. Who's trying to kill you, Tyson? Yeah, that's not something you're typically told ahead of time. Tell us where you are. We can protect you. Sorry, but I doubt that. Damn it. Now what? Tyson's dead if we don't get to him first. CP, this is 13. We need a trace route on an outgoing IP connection. 13, trace in progress. Behöver inte vi typ en... Give us a few minutes, 13. Domarorder eller någonting sånt för att få göra en sån sak. Det känns lite som att vi borde höva tillstånd från en domare för det, men okej. Okay. Så till bilen, som förvånansvärt nog inte blivit trashad ännu. Jag tänker... Japp. All right, vi har taglivär och lite bättre pistoler den här gången, så. Vi får se vart fienderna har tagit vägen. Nu är de antagligen lite mer på alerten, så det är mycket möjligt att vi inte kan gripa dem utan kommer behöva ta i med hårdhandskarna. Alltså, jag griper det bara för att ni kallar mig Popo. Om ni kallar mig Popo så är det där vad som kommer hända. Hey, look out! Klart. Vänta här inne någonstans. Watch out! Take him out! Jag hör någon gapa, men jag ser honom fan inte. Oh shit! Look out! Alltså, jag hör dem, men jag ser dem inte. Ah, två stycken gapar utanför. Och en i korridoren. Alltså, det där var inte Airsofts kulor, det där var fan med en 45a. Det känns som att vi borde plockat de här killarna lite enklare. Ah, ja. Men det är bara rusa mot bilen. Detective Dobbs, got a location
from that IP. Thanks, CP. Send me the info. Your friend Tyson is on the way, heading his way. I'll send a ground unit to the location. Yeah, then we grab him and get out. Det känns som att de borde frågat innan de skickade dit en helikopter, men okej. Okay. Give it the boot, Mendoza. You know you need a warrant for that. Play nice, boys. Something tells me you've got your civil liberties memorized. We're not here to arrest you. You need to go now. Let me get my stuff. Hey, how about you tell us what the hell's going on, huh? You know how I spend my day? Spreadsheets. I've met a street guy in a long time. Lately, everybody's fighting everybody. If there's a wrong side, I seem to be on it. That's all I know. Look, can we talk about this somewhere? Oh, shit! I'm hit! Whoa. How bad is that? Jesus. God. Okay. I'm putting pressure on it, all right? Jag behöver inte en... damn it. En tutorial för en enda quick time event. Dick. I'm not leaving you. Fuck off! Vi behöver nog ladda om den där revolvern. Stay with me! De här är idioter. Tillräckligt täckande eld och de hoppar in innan de behöver. Så att inte tala om att... ah, never mind. Kai! Kai! Christ! Kai, hang on! Det var lite mer effektivt, men... det känns liksom som att de kan, just de här fienderna skulle kunna göra betydligt bättre ifrån sig. Hey, we're cops! We're cops! She's hit! I think it hit an artery. You're lucky you didn't bleed to death. Hands up! Now! Good evening to you too. Detective, do you know this man? Oh, him? He does spreadsheets. Undrar varför piketstyrkan bara var två pers. Det känns som att det borde varit färre. Jag tycker om hela den här Netflix-grejen med Next Episode och allting sånt, men vi klarar oss med en, ett avsnitt. I had everything on a platter and you fucked it up. Are we gonna have a problem? What the hell just happened? Det är trevligt att se att Hardline faktiskt fungerar ordentligt för mig. Jag har en svag soft spot för det här spelet. Jag tycker faktiskt rätt bra om det. Det finns de som säger att det är förutsägbart, att det är ditten och datten. Men när det kommer till spelets story så var det någon som sa att ja, men det här spelet är väldigt förutsägbart om du sett en polisshow de senaste 20 åren. Och saken är den... jag är fortfarande fast vid Beck-filmerna. Det är liksom... jag har inte ens följt sådär jättemycket polisserier. Jag känner att jag... alltså, det är Beck och Brooklyn Nine-Nine som jag tittar på. Mycket av den... det polis och liknande. Det kommer från dataspel. Dels Hardline, dels Rainbow Six, dels liksom SWAT 4. Den sortens saker. Så även om storyn är lite cheesy så uppskattar jag den faktiskt. Och förhoppningsvis så kommer det här spelet att fungera nästa gång jag startar upp det. Och då gör vi det här till en serie där vi spelar igenom alla episodes. Tack för er tid och vi ses nästa gång.